Då tänkte jag skulle visa hur man mäter en Tassproof-väst. Och det ska jag göra på Iceman här, som är en VCBS Leica. Det viktiga är när man ska mäta hundarna att de känner sig trygga och inte håller på krummar och har onaturliga kroppsställningar som gör att det är svårt att mäta. Utan är det så att hunden är i en ny miljö, ny lokal, nya människor och så vidare, låt dem bekanta sig och så de känner sig trygga helt enkelt när de ska mäta. Och vi ska mäta 9 stycken mått från A till I. Och anledningen till att vi har så många mått är ju för att vi ska ha en optimal skydd för hunden, att den täcker, västen täcker så mycket som möjligt, och en optimal rörlighet. Och det här är inte svårt om man gör på rätt sätt. Och man behöver 2 saker. Man behöver ett måttband naturligtvis. Och man behöver ett band eller snöre, eller ännu hellre ett resårband som man sätter runt bröstkorgen, där man utgår från det här bandet där man mäter flera av måtterna så man får dem så exakta som möjligt. Och mät gärna 2-3 gånger samma mått i rad så ni får ett genomsnitt. Och skulle det vara så att ni har mätt rätt men ändå så får hunden en skav eller det händer någonting som gör att bästen inte sitter riktigt bra, så har vi en passformsgaranti. Så då är det bara att skicka in västen så fixar vi till det. Däremot om ni mäter alldeles fel, att det slår på 5-10 cm på rygglängd och så vidare, då omfattar det inte garantin. Men det problemet ska ni inte behöva råka ut för om ni gör som jag visar nu. Och tanken är att vi kör ett mått och sedan så kommer det upp en svart ruta med mått B till exempel. Och då kan ni stanna videon, mäta på hunden och så trycker ni igång videon igen och så går vi igenom det här steg för steg. Okej, okay, kör vi! Så då ska vi börja med mått A, som är bröstets omkrets. Och då börjar vi med att sätta dit, nu har vi ett problem här med Iceman, för han är tränad till att sätta sig ner när man ska göra någonting. Nu ska vi försöka få honom att inte göra det. Och då sätter man den här precis bakom frambenen. Och det viktiga är att den sitter rakt det här, så det inte sitter snett på det här viset, utan den ska sitta lodrätt och precis bakom frambenen då. Och då ska vi börja med att mäta bröstomfånget. Och har man då en tjock päls på hunden, så frågan är hur mycket man ska dra åt då. Ja. Man kan säga att ni ska få igenom 2 fingrar. Alltså så ska inte dra för hårt så att det verkligen... Tänk om ni skulle mäta på er själva. Vad är liksom behagligt? Och då får vi 70 cm här på Iceman. Mät gärna 2 gånger. Och får ni olika mått så mät en 3:e gång också. Så ni känner att ni kanske får ett medelvärde där då. Då är vi på mått B och då sätter vi måttbandet på snöret här. Och sen ska vi mäta till svansfästet då. Och har man då en spetshund med krullrumpa så gäller det att man inte går för långt ut, för då kommer ju svansen nere så man tycker det är lite obehagligt. Men ni ser att svansen får ju inte gå för långt. Spetsen får inte gå så långt bak så att den tar i svansen. Har ni en hund med hängande svans så kan man gå några centimeter till så man får ett bättre skydd. Inte för långt därmed, men ungefär där svansfästet börjar. Känner efter var det är någonstans. Och i det här fallet är det då 44 cm. Och här är det ju viktigt då att hunden, nu ser ni på honom, han är lite, tycker det här är lite konstigt. Att han får inte krumma för mycket med ryggen. Vi märker det att en del som har mätt, de har mätt på en hund som börjar falla ihop. Och då blir det här måttet för långt. Utan hunden ska stå naturligt avslappnat. Inte som en utställningshund utsträckt, utan ja, precis som att det händer någonting. Va? Som den skulle göra i vanliga fall. Ta gärna det här måttet också ett par gånger och ta ett medelvärde. Då ska vi ta mått C, som är magens längd. Återigen,
sätter vi måttbandet på snöret. Se till att inte det har kasat iväg här, utan att det är precis där det har varit hela tiden innan. Och sedan så är det då till bakbenets kant här. Men nu är det lite problem där att vissa hundar har ju hudväxt som går ner här, som man kan ta, känna efter med ena fingret. Var kommer ljumsken någonstans? Och så tar man det måttet då. Som i det här fallet då blir 26 cm. Ah, du är så duktig så. Ah, du är så duktig så. Då ska vi ta mot det som man bara behöver ta på hanhundarna då. För det är från snöret till snoppens framkant. Och tikar så behöver man inte ta det måttet då, helt enkelt. Så då gör vi återigen. Vi sätter måttbandet på snöret. Sen är det ju så med snoppen att vi tar till framkanten på den precis. Och känner efter där. Det går ju in lite grann, men ta inte för långt bak där, för då kan man få ett skav om västen går liksom så att ända in mot, vad ska man säga, i det här väcket som är mellan snoppen och magen, va. Man tar fram kanten på snoppen. Och då har vi 21 cm. Då är vi klara med den. Då ska vi ta halsens längd. Och det är ifrån under härifrån. Och då går vi ner, känner var bandet, snöret är någonstans. Och så sätter vi måttbandet där. Så rullar vi upp och så känner vi efter var käkvinkeln är någonstans. Och ner. Där har vi käkvinkeln. Och då får vi ett mått på 50 cm. Återigen, ta 2-3 gånger så ni känner att ni får samma, ungefär samma mått varje gång. Då är vi klara med mått E. Då ska vi ta mått F som är bringans vidd. Och då tar vi måttet, bandet igen, sätter det på snöret. Går runt bringan. Känner efter var bröstbenet kommer fram. Det är som en liten knuta här, va. Fortsätter runt. Och ta fram till bandet på andra sidan. Och då får vi 52 cm där. Återigen, ta och mäta ett par gånger så ni får se att ni får samma värde. Och kolla så att snöret sitter kvar på samma ställe nu så att det inte kasar runt och sitter horisontellt. Då är vi klara med mot F. Då ska vi ta mot G som är halsens omkrets. Och det ska vara precis under öronen. Och så runt. Jag vet inte vad du är kedjan idag. Och har man någon hund med väldigt tjock päls, som en grå hund eller en laika som det här, så får man ju dra till lite grann då. Så man inte ligger liksom i, men det ska ju naturligtvis inte vara så att det sitter hårt, va. Men lite mer än vad man gör på en hund, tunnhårig hund då. Och då blir det måttet 41. Tar en gång till för säkerhets skull. Och får 42. Så då kör vi på 42 då. Då är vi klara med G. Då har vi mått H som är magens omkrets. Och det ska mätas precis framför bakbenen. Och det är det minsta måttet där vi ska utgå ifrån. Och då har vi 59 cm på Heisman. Tar en gång till för säkerhets skull. Då hamnar samma där. 59 cm. Då är vi klara med magens omkrets. Då har vi det sista måttet som heter I på blanketten. Och det är mellan frambenen. Och där brukar vi göra så att vi tar in handen emellan frambenen. Nu gäller det att de står naturligt och inte av någon anledning. Och känner efter. Och det är så bred som handen är. Plus lite till. Där kan vara en fördel av två, och då hamnar vi på 11 cm.
Jag provar även att mäta med måttbandet mellan frambenen. Och det är precis alltså uppe vid bröstkorgen då. 11 cm. Sådär Iceman, då var vi klara med det. Hoppas att det här gör att ni känner er trygga i mätningen.